Daddy dimples again. Dolly dimples again. Dolly dimples again. Daddy dimples my head that gay. Daddy dimples my head that gay. Jag har sån enda. Det är lite dimples med den. Den är kämpe, kämpe grej. Det är ju så att filma den där. Ja. Vad ska jag se? Ta allt. Fan!